Hej Annie, och du ska spela piano. Och Erika ska sjunga. Varsågod och sätta vid pianot. Erika, brukar du sjunga solo? Ja, det händer väl då och då, kan man säga. Vadå, då och då? Nej, men i höstas hade jag spelat Isabella i Cats, till exempel. Här får man höra, Insan. Hörru du, du har någonting för dig här framöver också. Ja, precis. Om ungefär en månad, just i den här salen, den 12 april, så kommer jag ha en konsert med mina musikkompisar på förrund. Musikalpärla kommer ni heta. Det kommer vara en kavalkad och massa musikallåtar. Så ni är varmt välkomna då. Då tycker jag att vi kommer då. Vi tittar i tidningarna efter detta. Vad tänker du sjunga för oss? En låt med Jesus Christ Superstar. Hur visar jag min kärlek? Varsågod. Jag älskar så.
Erika Hansson, Annie Svensson. Åh, vad härligt.